Kommunister Gudmund Nyström föddes i Tofteryds socken 1770, där hans föräldrar var torpar under Sjöaryd. Han studerade till präst i Åbo i Finland och efterträdde 1804 Sven Olof Bergenholts efter att denne skjutit sig i en kolarkoja i Boda i Byarums socken. Nyström undervisade en del pojkar i Bonstorp som man ansåg hade gott läshuvud som vanligt vid den här tiden drev prästerna ett eget jordbruk. Och det påstås att Nyström var den första lantbrukare i Bonstorp som använde plog med vändskiva en nymodighet som ersatte träådern och gjorde det möjligt att plöja vallarna effektivare. Vid den här tiden började bönderna använda åkerjorden till vallodling. Tidigare hade man enbart odlat säd, potatis och rovor. Höet hade bergats från slotterskär och ängar. Om Gudmund Nyström skrevs bland annat för allmogen inrättade han ett läsesällskap, ivrig odlare på sin gård. Hans alltid nyttiga liv och väl använda tid sätter nu hederskronan på de grå håren. Gudmund Nyström köpte på 1820-talet ett skogsområde vid Gettrabo, som kallades Sörhult. Han lät där uppföra både ladugård och hus dit hans föräldrar flyttade på sin ålderdom. Växjö stift är fortfarande ägare till denna skogsfastighet. Gudmund Nyströms son Per Johan Nyström hade även han sitt håg till prästbanan. Fadern undervisade honom till dess han vid 21 års ålder blev student i Uppsala. Tre år senare prästvigdes han i Växjö och blev adjunkt hos sin far men vid något hastigt påkommet behov förflyttades sonen till annan ort. Och det står att ”Den gamle blev därmed så misslynt att han avlyste gudstjänster i Bonstorp för följande söndag. Han fick snart sonen tillbaka.” När Gudmund Nyström dog 1839 efterträddes han som kommunister i Bonstorp av sonen Per Johan Nyström. Kommunisterna Nyströms grav är den enda bevarade med bred grusbädd och stenram.